Ja, jag och Joel kom precis hit. Det var sovsäckar. Jag och Joel kom precis hit och blev lite överrumplade. Här har vi containern. Stor jävel här som ska... Jag kan inte tänka mig att så stor container kommer behövas. Men det var inte det. Vi blev lite överrumplade över trädgården. Hur bra trädgården mådde. Det var otroligt bra. Ska vi se vad som hänt sen vi var här sist. Där nere så har vi bord och stolar. Det är inte vi som har satt dit dem. Oj, oj, oj. Är det det här som är parkslidret som växer här? Ja, precis. Mycket växer här. Wow. Ja, vi får se om vi besparar det eller om vi, vad vi gör med det. För det är inget vatten på. Det är inget vatten på. Nej. Man lovade. Elen är på. Ja, lamporna visar ju. Men pumpen är inte på då, är det det som är? Just det, den gick ju fan igång senast var det. Ja, du fick igång den sist ju. Här ligger den gamla pumpen. Ja, jag får kanske hjälpa honom istället. Så springer runt och filma. Det blir ändå suddigt när jag filmar. Åh gud, vad gömmer den här lönt. Joel, du hittade... Vad heter det? Vi hittade ventilen till huset från expansionskärlet. Från expansionskärlet är bakom stått en ventil som gör att nu kanske det ska funka vattnet då. Prova. Vänta, jag ska få fokus här. Nu har jag fokus. Vill du prova varm eller kall? Kall först. Ja. Åh, det låter! Yay! Det här är ju så nära lycka man kan komma. Fan, det är ju ändå klart vatten. Titta vad klart det är. Inte brunt. Prova dem. Ja, det ska jag tända hit. Lite läskigt. Ja. Kolla varmt också. Oj, oj, oj. Ja. Nej, men då så har du ett fungerande hus, kan man säga. Della, kassa, kassa. De hittar på en massa skit i ett sunkigt torp. Kanske någon av dem flyttar in där sen för att supa ihjäl sig. Vi har ingen aning. Här kommer han. Tjena, tjena. Tjena. Mattisson. Ja. Har du kommit till mitt hus? Jag har kommit till ditt hus. Välkommen ska du vara. Får jag komma ut? Du vill ha pengar? Ja, tack. Jag vill också ha pengar. Ja, du ska få pengar också, Mattisson. Jag får alltid pengar. Kolla nu, de här akrobatiska picken jag kan. Ja, du kan gå ut ur en bil. Men nu är de efter. Hur var resan? Det var en toppenresa, det var lite varmt. Rolig, trevlig. Olle är toppen trevlig. Olle är toppen trevlig. I början är han alltid trevlig. Ja, okej. Okay. Typiskt Jonathan då, hittar på något annat fritt. Nej, men han har varit jätteduktig, Jonathan. Jag smsade honom i morse klockan 7. Jaha. Skrev att vi ska åka klockan 10. Han sa, jajamensan, jag väntar på dig på triangeln vid 10. Och så kom vi in till triangeln. Ingen Jonathan. Så ringer jag Jonathan. Och du vet den här... Du vet hur det är när man liksom får någonting i ansiktet. Ja. Av honom, ja. Så vaknade han. Hej! Jaha, han hade somnat och vaknat. Ja, han hade sovit jättegott. Ja, i 2 timmar. Ja. Men att han kommer innan 12:15, det vet jag inte om han ska klara. Nej, det... Jag får väl ta en taxi till då. Ja. Vilken fin bröllopspresent du har fått av Kristoffer. Ja, är verkligen fin. Och den här har jag köpt själv. Det är egna pengar. Ja. Väntar lite vad den kostar. Men den ska vi fylla idag. Med? Jag vet inte riktigt. Tjena, Joel. Hallå. Hur är läget? Jo, det är svettigt. Ja. Betungande arbete. Men vattnet funkar och toaletten funkar så du kan gå på toaletten. Funkar strömmen? Strömmen funkar så du kan ladda saker. Jag måste ladda min telefon. Mm. Vi har inte jättemycket mat. Jag måste inte ha mat. Nej, du är tjock. Ja. Du har mat här. Jag har mat. Jag har sparat på mig. Ja, men då rullar vi. Rullar vi. Välkommen till Della Casa avsnitt, något i den stilen. Jag och Joel har varit här i ett tag och vi har börjat jobba klockan 11 nu. Mattsson kom precis. Hej, välkommen. Kom precis, tack så mycket. Tack så mycket. Kul att vara här. Jag är någon slags arbetsledare eller egentligen är det väl du? Är det. Nej. Så vad ska vi göra idag då?
det råder ju delade meningar. Jag tänker att vi ska röja i trädgården. Jaha. Du säger nej. Jag säger fokus inomhus i alla fall. Dammsugare. Dammsugare. Jag har köpt en dammsugare som man kan dammsuga utomhus med. Har du hört talas om det? Nej. Ska vi gå till Bolis också? Så ska vi gå till Bolis strax, det är lite bråttom. Bolis? Bolist. Vill du följa med? Ja, jättegärna. Jag vet inte vad jag ska köpa heller. Vi går dit i alla fall då. Ja, men jag tror det blir trevligt. Jag tror det blir trevligt. Jag känner att jag har vuxit som människa som tidigare tänkte jag skiter. Det här roar mig att du trycker ner den nu. Ja. Och nu är vi framme. Ja, det är faktiskt jättebra tv. Bolist. Bolist. Framförallt nu musfällor. Framförallt musfällor på Bolist. Här är handskar. Kolla vilken handskilla. Ta nu inte de dyraste, Henrik. Nej, ska... Vad ska vi med handskar till? Du ska röja och bära och sånt. Ja, ja. Men ta två par. Ta vilka du vill. Nej, Simon, du kan inte lämna detta till mig. Okej, då tar jag två bara nu. Två elva. Storlek 11. Vilken är du? Jag har inte en aning. 11 hoppas jag. Jag är 7. Va? Mm-hmm. Vi har skrubbskaft. Vi har mopp, handskar, musfällor, hinkar. Hinkar. Det känns som att vi har missbränsle. Just det. Jag är savant för fan. Men så måste vi vilja gå upp på tippen. Ja. Så vad ska vi sätta där? Ost. Möss älskar ost. Har de ost här, tror jag. Nej. Nej. Jag har hört faktiskt att, nu är det här olagligt, men att man, om man häller glykol i hinken. Ja. Glykol? Glykol. Så gillar de doften av det och bara springer ner. Mm. För det är olagligt. För att man får inte döda möss på det sättet. Okej. Okej. Okay. Du som frågar om glykol. Ja. Har du glykol? Ja, toppen. Bara spring du ner dit så... Ja, jag går hem på. Jag är klar sen. Du värmen slog emot. Ja, det var en riktig vägg av värme. Vad fan har du gjort? Vad gott de har fått. Det här ser ju... Ja, fan, nu ser det helt okej. Ja, men jag skulle vilja att det här ser ut som ett kök som man ville gå in i. Jaha. Du är på väg. Okej, du är på väg. Det kommer kanske. Jag berättar för Matsa, men du är redan on it. Ja, det är bra. Sent igår kväll så hittade Joel den här sängen i uthuset. Stod upp, vilket gjorde att inga möss kan ha liksom suttit på den eller gjort något. Och bajsat på den. Med. Så den fick jag sova på. Mm. Börja med den här sängen. Det är ingen människa vill sova på en sån här. Inte ens barn vill det. Ja, men vilken fin stomme ändå. Ja, gud. Akta, dör jag inte nu. Jag håller med, den är jättefin, men vad fan ska vi göra? Alltså, kolla. Kolla. Här har de legat och sovit. Det är konstigt att de gav bort detta jävla huset. Gris. Oj, vad är det för god liten tunna vi hittat? Du? Är det eldtunna? Eldtunna, ja. I trä? I trä. Det är gött. Börjar det närma sig, tycker jag. Jo då. Jävla fint det blir. Ja, det finns en trapp här alltså. Ja, det är den jag letat efter. Ja, all right. Men det är ju sjukt också hur fullständigt övervuxet det har blivit på några veckor. Ja, alltså när vi var här i... Så det var ju inget ovanför detta liksom. Det var typ en månad sedan var det inte så. Nej. Nu är det liksom som en jävla djungel. Och Svensson, ett jävla miffo. Man sparar inte gammalt kol i en plastpåse. Det kostar 20 spänn på macken. Otroliga lumpsamlare. Ska du ha penslar? Nej! Jag kan ta dem. De är helt nya så det kör ont att slänga dem. Så det är bra om du tar dem. Ska du ha dem? Nej. Ja, vi börjar måla huset. Ja, jag tänkte måla om det till blått, ja. Börja med en liten bro. Han tog den största jävla taxin såklart. Amen. En kung ska åka stort.
mitt ställe. Varför tog du en taxi för 7? Va? Varför tog du en taxi för 9 personer? Man fick inte välja. Det är dyrt där. Ja, men jag tar det ju. Nej, jag tar det. Nej, men... Jag missade ju. Ja, du missade taxin. Du är för byta av. Jag är inte helt säker på att jag kommer sova över. Nej, du måste inte. Det är bra. Men jag har med mig sovsäck till dig. Ja, vad snäll du är. Mm. Och ska visa vad jag har. Mm. Först köpte jag ett gevär. Mm. Och så tänkte jag så här. Nej. Gick du tillbaka? Ja. Tänkte jag. Hur ska Dalia kunna skjuta då? Mm. Måste också tänka på barnen. Det är inte alls här du ska presentera. Det här är högkalibrigt. För vad tung den är. Alltså ingen mus kan klara av sånt. Och du skjuter en mus med en sån. Adjöss med den musen. All right, men då har du, vet du vad du ska göra i natt? Ja, jag ska jaga möss, men det finns en möss nu också tänker jag. Du, musfällan är här. Jag har 200 kulor. Det är 200 möss. Det borde finnas här. Oh. Så, nu är jag laddad. Akta dig, för nu skjuter jag på dig. Vad hände? Du kan nog bara panga på, va? Var är skottet? Kanske på? Oj! Hej, jag heter Jonathan Unge. Jag är skadedjursbekämpare. Jag har ingen licens ännu. Mitt vapen är en högkalibrig Winchester. Så här ser det ut när jag skjuter. Oj, vänta. Så här, jag måste göra mantelrörelse. Så ser det ut när jag skjuter. Men jag kommer gå runt här och jaga möss. Men känns, jag kommer så här, jag kan... Så är det. Bara plötsligt så skjuter jag. Så gör jag. Jag är inte en sån som går runt så här och siktar. Utan det är mer som att jag hela tiden lägger spärreld över området. Ja! Oj, jag får ramla. Ja. Mycket äckliga grejer. Jag vill åka hem. Är du uttråkad? Jag förstod inte att det skulle vara så mycket jobb. Nej. Åkte du verkligen bara hit för att vara snäll? Ja. Varför åkte du hit? För att vara snäll. Ja, jag med. Hej då, Mats. Tack för idag. Ja, tack för idag. Det var inte så svårt. Men jag litar inte på den här stegen. Lite avstämning då. Vad har vi åstadkommit idag? Ganska mycket. Var det en produktiv dag? Nej men alltså, fy fan vad det har gjort så mycket då. Mm. Hela den jävla bodjäveln är tom nu. Nej, gud vad det svär. Vi är på landet. Ja, just det. På källarhoran. Vad säger så på landet? Köksgolv. Och köks... Vi ska se golvet nu där inne. Golvslynan där uppe. Det är jävla rent nu. Nej men fan vad det ser rent ut om man gör det. Men det är ju mycket golv kvar att göra rent. Så att jag är lite less. Vi ska dammsuga också. Ja, jag kanske måste göra det ikväll. Men alltså när det är gjort. Mm. Då är det bara att torka av alla ytor också. Ja. Men sen, nu känns det inte äckligt längre. Nej. I köket. Jag tycker inte äckligt längre. Jag tycker det är lite äckligt. Ja. Jag tycker att toan är lite äcklig. Mm. Den har vi inte jobbat med än. Men vad ska man göra med den tycker du? Det skulle bli äckligt att det var så mycket vatten på golvet. Varför är det vatten på golvet? För att någon av er har duschat. Nej, jag sköljde mig själv och jag var så varm. Mm.
Ja, för det är väl, det ska väl vara den liksom fräschare delen av huset. Den som är hyfsat nyinställd. Men kanske bara, nej, det är bara toaletten. Den köpte vi på så byggfabriken eller någonting, så den är begagnad. Right. Men den var bättre än den förra. Det är också så jävla bra att köpa en begagnad toalett. Jag har varit uppe och jobbat lite på taket. I alla fall i närheten av taket. Ja, har du gjort skillnad? Ja, jag har gjort skillnad. Alltså det ena halvan ser betydligt bättre ut än vad den var innan jag började. Men jag har fortfarande inte, jag har inte gjort ett jobb. Va? Vad är det då? Nej, för det är inte klart liksom. Nej. Alltså man kan inte ge mig beröm. Okay. Fast det var ändå modigt. Och det var modigt var det. Men dagen är inte slut. Nej. Nu ska vi laga makaroner och falukorv. Mm. Och sen ska vi bränna lite böcker till. Gud. Jag vet inte om vi gör det, jag tror vi slänger dem. Är det makaroner och falukorv det blir? Ja, vi kastar dem då. Och du kan liksom rensa lite där. Ja, jag kommer rensa där uppe. Men för att avrunda den här dagen så bara jag känner alla som har hus säger så här, man blir aldrig klar. Och så fnissar jag lite att det är. Ja. Det är klart man blir. Ja. Ja, men inte om man ska hålla på att göra det superfint då. Men man blir ju inte klar ens med att städa. Inte ens det blir vi klar. Du har ju städat jättemycket eller vad? Ja, exakt. Ja, det är en god bit på vägen. Ja, ja. Men det är det husägarna säger ju. Ja. Man kommer en bit på vägen, vet du. Ja. Man blir klar. Det är det som är tröstlöst med hus. Ja. Men barn blir man ju klar med. Ja, och lägenheter. Mm. Men vad heter det? Men ni har ju fyllt nästan hela den här containern. Det är stört. Det är så jävla mycket grejer. Hur kan det vara så mycket saker här? Men Emilsons skit ingick ju när jag köpte det. Och sen fyllde K med, på med hela sin Malmö-lägenhet. Så han har dumpat. Det har varit ett showguard. Ja, precis. Ett 24 storage. Det ska ju ha varit seanser här, sägs det. Vem säger det? Ronny har sagt det. Att det är därför jag har shaman... Tre systrar höll seanser här i trädgården. Nej. För länge sedan, kan inte jag. Läskigt. vilken Maria Gripe-känsla jag fick nu. Tordiven flyger. Ja, den flyger verkligen här, du. Men det är kul, det är den här första gången den här minsta känslan av övermäktighet. Mm. Den börjar dämpas lite nu. Nu har vi kommit en bit på väg i alla fall. Du har ju kommit ganska långt som husägare nu. Ja. Du vet vad en pump är, kan peka ut expansionskärlet. Just det. Jag vet vad ventilen är nu också som man måste öppna och stänga. Ringa en VVS-are och låta självsäker. Ja, vet du vad det är för pump? Nej, det har jag ingen aning om. Är det Ylleradsvägen då? Ja, jag kan ju inte ens adressen. Jag har precis fått det här huset. Och så du, så sa Joel också att jag skulle säga... det står liksom en stor blå cylinder. Och inne i den sa han att det var något som kanske också skulle behöva bytas. Vet du vad det kan vara då han menar? Det är ju en hydrofor. Mm. Och när han sa, då måste jag titta en elektriker också. Vet du vad jag sa då? Gör det. Inga problem. All right, nej men nu käkar vi grabbar. Ja, det låter bra. Good talk. Vi käkar inte, nu lagar vi. Nu lagar vi. Vattnet kokar, makaronerna. Ja, det är sant. Jag tillverkar mat. Jag tänker att Simon bara siktar på att bli full. Vi ska då. De gånger jag har varit här så har jag glatt sovit i tält. Ja, välkommen, tack så mycket. Ja, varsågod. Wow. Ska du kolla garaget med? Ja, garaget, ja. Kom upp detta sen här.